Sebbe, riktigt drömstart här. Ja, verkligen då. Vi började ju bra tycker jag, hela laget har vi kommit igång. Vi sa att vi skulle trycka upp lite, för vi kände att de skulle stressa på ganska bra i början där, tack vare nykomlingar, att de vill kommer satsa allt de första 10 minuterna. Det är viktigt att vi fick in det där målet direkt då, så vi fick en avslappnad stämning i truppen. När meddelade Paul det att du skulle, eller Sigge, att du skulle spela? Var väl i, vad blir det, fredags då, så körde vi startelvan då mot, träna lite extra och lite sånt där, så då förstod man att man startade. Men du hade ganska bra på koll på innan att du låg, om inte i startade, var så riktigt nära. Ja, man hade väl lite att man var i alla fall där nosa på det, man var inte helt iskall, så lite kunde man glada. Nervositeten idag innan matchen? Ja, det var ju ganska pirrigt precis innan då, framförallt precis i början när man går ut där, så ser man att det är mycket fans och man inte varit van med det innan. Men det släppte ganska snabbt i tanke på att man fick komma in i matchen ganska bra då, så jag fick ganska mycket bollar där, köra mot den här backen direkt, så släppte ganska fort. Ja, ni fick ju onekligen en bra start med tidigt mål. Hur mycket betyder det särskilt i en premiär? Det betyder nog hur mycket som helst, framförallt mot sånt här lag. Du vet, när man vill att man ska, när man vet att man ska vinna och man bara, annars måste man jaga målet, så det var viktigt att det kom direkt. Alltså, annars kunde det bli helt annorlunda. Och vänsterkanten istället för högerkanten för din del, hur är skillnader? Nej, skillnaden blir att man utmanar lite mer kanske, att lite, man kan gå på avslut lite enklare med tanke på att jag inte har så jättebra vänsterfot då, så det har egentligen ingen betydelse. Men lite roligare att spela vänster. Och sen ditt mål, som man trodde då ett tag punkterade, men deras reducering kom ju snabbt. Men målet, det var att borde Micke sa åt mig att stanna kvar där, alltså precis när vi höll på att spela upp då. Jag sa att han hoppade över att vi skulle testa den där, så sprang han och det funkade ganska bra. Ja, minst sagt. Känslan direkt efter målet? Känslan, alltså det är inte beskrivande. Det första målet av svenska, det var så lättare när man såg att den gick in. Vet. Man tänkte inte så mycket när man avslutade, men sen när man såg att den gick i nät och man... Och det här debuten att få göra den tillsammans med Martin, att han också startade idag? Ja, det är kul. Verkligen. Alltså, jag kände ju Martin ganska bra, så det var kul att båda fick chansen.